128 år har AIK-Djurgården existerat. Sida vid sida, i samma stad. Bataljerna har genom åren blivit otaliga och fram tills nu framförallt avgjorts på gräs och is. Derby är alltid ett derby. Att möta AIK på vattnet istället för gräs ska bli spännande, men vi vill alltid slå AIK vad det än är. Såklart kommer bli en väldigt tuff match, men vi brukar vinna mot Djurgården. Det har blivit en självklarhet att vi slår dem. Jag är ganska säker på att vi kommer se en segrarbild från oss i slutet, precis som i fotbollen. Det är dags att byta ut gräset mot det stora blå. Det har vi snackat upp! Där har du! Vamos! Vamos! Vi ska googla där vad fiskarna har. Och titta vilket skott! I mål! Så ja! Den är fin ändå. Jag har en torch!